Hej och välkomna till Mekanikavsnitt 33. Vi ska avsluta med vår deskription av den polära koordinatsystem. Vi ska titta på hur accelerationen är definierad. Så om ni har inte sett den, ni kan gå tillbaka till avsnitt 32 där vi införde de viktigaste storheter, viktigaste begrepp i den polära koordinatsystem. Jag påminner er att om vi har en partikel P som rör sig längs en bana, vi kan beskriva partikels läge med hjälp av två storheter, R som är avståndet mellan origo och partikel, samt vinkel, theta, mellan UP och X-axel. Ni måste tänka båda R och theta är tidsberoende, för de följer ju partikels läge, så när partikelspositionen ändras, då ändrar också R och theta. Med hjälp av dessa två nya koordinater kan vi införa två enhetsvektorer. Den ena som vi kallar det för ER, som är en enhetsvektor som pekar från U till P, som är definierad på det sättet. Cos theta EX plus sin theta EY, där EX och E-theta är de två auxiliära enhetsvektorer i den kartesiska koordinatsystem XY. Som vi använder bara för att det är bekvämt att de inte ändras med tiden, så det är lätt att beskriva ER i termer av EX och EY. Och vi har infört en annan enhetsvektor för den polära koordinatsystemet som vi kallar för E-theta, som ligger i rätt vinkel med ER och som kan skrivas som E-theta minus sin theta EX plus cos theta EY. Och i förra avsnittet har vi visat att den tidsderivaten av ER är lika med e-theta prick gånger e-theta. På exakt samma sätt kan vi visa att tidsderivaten av e-theta är lika med minus theta prick ER. Låt oss göra det bara för att varma upp lite grann. Så vi har e-theta som är lika med minus sinus av theta EX plus cosinus av theta EY. Jag har bara kopierat den här definitionen. Och nu ska jag ta tidsderivaten av E-theta. Så tidsderivaten av E-theta kommer att vara tidsderivaten av den här termen. Men kom ihåg att EX-vektor XEX i den kartesiska koordinatsystemet är tidsoberoende. Så båda EX och EY är tidsoberoende. Och det betyder att vi ska bara ta tidsderivaten av sin theta. Tänk på att den är en sammansatt funktion för att theta själv beror på tiden. Så vi måste ta, om vi tar tidsderivaten av det här ska det bli då derivaten av sin theta med avseende på theta gånger derivaten av theta med avseende på t. Så den blir minus theta prick cosinus av theta e av x. Och precis på samma sätt blir det då minus theta prick sin theta e av y. Och på det sättet ser ni att jag kan skriva det som minus theta prick gånger e av r. Om man tittar på definitionen av e av r som står här. Man bara drar ut minus theta prick från bägge sidor. Okej, så nu har vi visat precis på samma sätt som vi hade visat i förra avsnittet, och vi visat att vi kan också ta tidsderivaten av e-theta med oss ändå på tiden. Nu ska vi använda dessa två, låt mig sudda den här räkningen, som gick bara ut och visa att den här ekvationen stämde. Och nu ska vi bara gå vidare och se hur man kan använda det här för att beräkna alla storheter, ordvektor, hastighetsvektor och mest accelerationen i den nya koordinatsystemet. Så R, partikels läge, är som vanligt lika med R gånger ER. Så det är avståndet, det är längden av vektor UP gånger den vektor som pekar mellan till UP. Den har vi sett. Hastigheten då, den har vi också sett. Den är tidsderivaten av ordvektor. Men i det här fallet blir då tidsderivaten av R gånger ER plus R gånger tidsderivaten av ER. Men tidsderivaten av ER kan vi läsa av här.
Det har vi gjort i förra avsnittet. Jag bara repeterar det lite grann. Så det här, vi kan läsa av tills derivata här. Och kan sätta den här. Och nu har vi fått ut den R-komponenten och den theta-komponenten av hastighetsvektor i den nya koordinatsystemet. Så den kan vi kalla för V och av R. För att det är den komponenten som multiplicerar enhetsvektor i R. Och det här uttrycket kan vi kalla för V av theta. För att det är just den komponenten som multiplicerar E av theta. Och nu ska vi göra det en gång till. Och se vad blir av accelerationen. Det här blir lite lång räkning, men det är helt, det borde vara helt solklart om ni har förstått de här två definitionen. Så accelerationen är tills derivaten av hastigheten. Ja, då ska vi bara ta den här formen och ta den tidsderivaten. Vad blir det då? Vi börjar med den termen. Så tidsderivaten av det här objektet blir då tidsderivaten av R-prick, som jag kan kalla för R-dubbelprick. Det är två tidsderivater, det finns redan en, jag tar en till, gånger ER. Plus R-prick gånger tidsderivaten av ER. Och den avslutar med tidsderivaten av den första termen. Nu ska vi ta den andra termen. Den andra termen har tre funktioner. Det finns en R, det finns en theta-prick och det finns en E-theta. Vi måste ta tidsderivaten av den, tidsderivaten av den och tidsderivaten av den. Så nu kör vi. Det blir R-prick, theta-prick, E-theta. Jag tog tidsderivaten av den första och sen multiplicerade med de andra två. Plus R, theta-dubbelprick, E-theta. Extra tidsderivaten på theta. Prick. Plus R theta prick E theta prick. Och de här tre termer är då tidsderivaten av hela rummet här. Och nu ser ni att här har ni en tidsderivaten av ER och här har ni en tidsderivaten av E theta. De kan vi ju sätta med hjälp av de här två ekvationerna. Theta plus okej. Och nu ska vi samla alla termer som beror på som multiplicerar EL. Så alla termer som pekar längst EL och alla termer som pekar längst E-theta. Och då ska bli de två komponenterna av vår accelerationsvektor. Så låt mig sudda och göra den här. Så vi fortsätter med den här räkningen. Och då får vi ut att accelerationen ges av. Den här komponenten är lika med. Så. Och den theta-komponenten noterar att de här två termerna är precis likadana. Så jag sätter en faktor 2. De är precis likadana. De adderas då. 2 är prick theta-prick. Plus är theta-dubbelprick. Gånger är theta. Okej. Den är vårt acceleration. Så. Den är den som vi skulle kalla för OR, för det är ju komponenten av OR, ER, och den är komponenten av theta. Notera att, låt oss ta en enkelt fall, cirkelrörelse. Om vi tar till exempel cirkelrörelse. Cirkelrörelse är en speciell rörelse där partikeln går runt en cirkel. Okay? Så vi har, låt oss säga, en cirkel som går kring origo. Och det här banan är ett partikulär bana där R
avståndet mellan partikel och origo är konstant. Om R är konstant, det betyder att R prick och R dubbelprick är lika med noll. Och då förenklas det här, de här termerna lite, för att den första termen R dubbelprick och den första termen här R prick theta prick blir då noll. Och i det här fallet blir det, ska vi kolla här. Ja, det stämmer. Ja, det stämmer nog. Så det blir accelerationen blir minus r theta prick i kvadrat är r plus r theta dubbel prick är theta. Okej, okay, jag bara tog de andra två termen. Notera att, så, låt oss ta en ännu enklare fall där till exempel theta prick är en konstant. Låt oss kalla det för omega. Den är den så kallade vinkelhastighet. Theta prick kallas för vinkelhastighet. Och låt oss säga att den är konstant också, för enkelhetens skull. Och då är det här termen också noll. För att det är dubbelprick, och då är tidsderivatorn en konstant som en noll. Så i det här fallet blir den termen också noll. Och den som finns kvar är då r omega kvadrat. Så vi har att en accelerationen av en partikel som rör sig längs en cirkelbana med konstant vinkelhastighet är en vektor som pekar mot centrum. Och mot centrum, för att det är minustecken här. Och den har som storlek r omega kvadrat. Och r omega kvadrat är den som vi kallar för centripetal acceleration. Det är storleken av accelerationen som pekar från partikel till centrum. Om theta är inte konstant, då har vi också en komponent. Om theta inte är konstant, då finns det också en komponent som beror på theta dubbelprick. Vi kan kalla theta dubbelprick för alfa som vinkelacceleration. Precis som det här vinkelhastighet, det här andra derivatet blir då vinkelacceleration. Och vinkelaccelerationen gör så att det finns också en komponent av accelerationen som pekar längst theta. Och theta är alltid, så om partikeln befinner sig här till exempel, theta är alltid tangent till banan. Och det här då är, den kan vi kalla för r alfa i kvadrat, som är en ytterligare komponent till accelerationen. Så om cirkelrörelse har inte konstant hastighet, finns det två komponenter till accelerationen. Den centripetal acceleration som alltid finns och ges av det här uttrycket, samt en linjärt accelerationen längst partikelns bana som ges av r alfa som är här.